Jag har ju jobbat då inom socialpsykiatrin som bland annat boendestödjare. Jag har valt att förhålla mig öppet och ibland i anställningsintervjuer kan jag berätta det om det känns rätt så. Och det var inget konstigt med det, utan de anställde mig och jag fick börja jobba där och så. Månaderna gick och så kom det en ny chef. Och jag berättade för henne att jag har en historia med psykoser och missbruk bakom mig. Och då blev jag mött med en attityd att jag hade ett gränslöst förhållningssätt. Jag blev väldigt ifrågasatt och kritiserad för min öppenhet. Och jag började ju tvivla på mig själv och min egen kapacitet.